Hej och välkommen till julloggen. Idag är det dags för köksbordet och få lite pynt på sig så det inte ser så tomt ut. Det här är vi klara med, så nu fortsätter jag idag istället. Då drar vi igång. Det var allt för julvloggen idag. Vi ses i nästa. Hej då!